Nu är det båtpolis som ni har tjatat. Nu får ni se det. Tjena, man söker till en ny video. Idag ska vi köra lite mer svensk polis i GTA och vi ska köra riktigt nice larm med den här videon faktiskt. Vi ska för första gången testa på att köra som båtpolis. Innan har det aldrig funnits sådana larm som var gjorda till båtpolis, men nu finns det ett, eller det finns två stycken faktiskt, som är gjorda för båtpolis. Så jag tänker att vi kommer testa de två och i resten av videon så kör vi bara vanlig patrull, för ja, vi kan inte åka samma larm varje gång. Det blir lite tjatigt, men vi kommer i alla fall testa på att köra som båtpolis i den här videon, vilket kommer bli jäkligt nice. Det här är någonting folk har tjatat om väldigt mycket, att jag ska köra som båtpolis, och jag har sagt typ 100 gånger att det finns inga larm, det går tyvärr inte. Jag hade jättegärna velat, men det går liksom inte. Men nu går det och ja, då ska vi göra det. Så det kommer bli jäkligt nice, det är första gången jag testar det, så vi får se hur det går. Innan vi börjar måste jag bara tacka för all support på senaste videorna. Det är verkligen helt sjuk support på den här serien och rysk polis och typ allt jag gör just nu. Så det är sjukt kul att se. Stort tack för den supporten. Och fortsätt gärna lämna likes och kommentarer som ni gör. Yes, vi har första larmet och vi är precis i närheten. Det är en båt som är strandad ute i vattnet. Den kan liksom inte komma någon vart. Den har slut på bensin eller vad som helst, eller om den håller på att sjunka eller vad det nu är. Den är strandad, den kommer ingen vart. Och vi får en båt redo här direkt. Jag försökte ladda ner en svensk båt som jag skulle byta ut med den här, men det gick inte. Jag försökte 3 gånger och sen bara, men vi får skita i det för det går inte. Men ja, här har vi båten i alla fall. Faktiskt, vi inte river upp stenar och grejer här. All right, så här ute ska det vara någon som har fastnat som inte kommer någon vart, så vi får hjälpa dem därifrån då, antar jag. Nu är det båtpolis som ni har tjatat. Nu får ni se det. Vi ska se här vad det är vi ska göra nu. Vi får ställa oss bredvid typ, utan av att riva upp allting. Vad ska jag göra nu? Måste jag över till hans båt eller? Ska jag över till hans båt eller? Oh! Nej! Snacka om fail alltså. Upp! Varför ser man åt fel håll? Så. Ja, nu har vi ju, nu är nog radion på och allting, nu har vi kladdat ner hela uniformen och allting. Alright, upp här. Hallå du? Nej, ramla inte av här nu. Jag ska hjälpa dig avkom. Håller han på att drunkna nu? För helvete, hoppa upp på min båt. Så jävla snyggt. Hoppa upp här, kompis. Hoppa på. Jag menar vad som är tanken egentligen. Nej, försvann han ner under nu? Han försvann ner under. Nej, han är på här. Oj. Okej, okay, stå still. Nej. All right, det blev inte riktigt som de hade tänkt sig. Han håller på att drunkna där nere nu. Vi får hjälpa han. Där. Men va? Okej, okay, vi fick en ny båt här. För att den förra kaosa. Even you found a boater. Yes, I have found a boater. Alright, vi får testa med en ny här istället. Okej, okay, personen är på min båt igen. Och nu körde jag över han där under. Sorry. Han är inte vårt mission längre, utan det är den här nya här. Så vi ska bara transportera tillbaka till land och sen så är vi färdiga där, antar jag. Det finns ett till larm som är ute i havet istället. Det här är bara en liten sjö. Men vi ska testa den med havet i slutet av videon sen. Så att vi inte repar upp båten här. Nästan någon har fiskar också. Snacka om att vi kommer att förstöra att bränna in med en båt. Så kan man väl göra, eller? Så någonting. Så, är du nöjd så, eller? Bra där. Ja, men gött, då kan vi rulla vidare. Hon går ut i vattnet igen. Hon ska hämta båten igen. All right, gör din grej, jag åker vidare i alla fall. Drug overdose, det tar vi. Man ska ha tagit en överdos av droger. Sirener på. Oh, här var det ett hopp då. Vi åker full fart dit. Ska kalla på en ambulans fort vi kommer också. Där fick vi sladda också. Jag vet inte om det är någon ambulans på plats redan eller om vi är först. Jag tror vi kommer vara först, för vi var ganska nära. Overdose. Vart var den någonstans? Den kan vara någonstans i hela det här gulmarkerade området. Där är någon som står och vinkar. Där ligger någon. Yes, got it.
What's going on? Is there again? All right. Vi måste agera snabbt här. Ambulans är på väg, men vi måste perform CPR. Så måste vi. All right, vi måste göra hjärt-lungräddning på henne, tror jag. För, ja, hon har tagit en överdos av droger. Jag vet inte om det hjälper med hjärt-lungräddning. Det är det enda vi kan göra. Vi tar det och sen så får ambulansen komma och titta till henne. All right, ska jag göra någonting nu? Nej. Hej! Hey, hon klarar sig! Hon lever. Jag tror hon hostar upp det hon hade tryckt i sig. Alltså, ska vi ta henne nu för brukat droger eller? Jag tror vi ska hitta en ambulans innan. Så hon tittar till henne. Oj, kan hon verkligen stå upp? Högklackat också. Hold it! Alright, stå still där. Vi kommer kalla på en ambulans till henne som kommer och titta till henne. Nu kommer ambulansen här också. Ja, vi lyckas rädda livet på henne i alla fall. Nice! Bra jobb, snabbt agerat. Vi löste det på en gång. Ambulansen är här nu så de får ta över. Stort tack till dig med som ringde in där. Annars har det blivit kaos här alltså. Så, ambulansen är med henne. Får lösa resten där. Ja, en person som har blivit skjuten. Vittne sa... All right, en person som ska ha blivit skjuten. I ett område, vi åker full fart dit. Pass blir dead. All right, det är all in på det här larmet alltså. Måste ha hit poliser också så vi kan söka efter den som har skjutit. Samt försöka rädda livet på den som är skjuten. Vart är personen som är skjuten? Få hit mer poliser. Ska vara någon som blivit skjuten i det här området. Vi har flera poliser i området nu som söker av. Är det ingen här som typ pekar eller viftar eller vad som helst? Ja, där har vi lite fler poliser med. Vart är personen som har skjutit då? Det kan ju vara var som helst. Ja, så det är en person som håller på för blöden antagligen. Medan vi åker runt här och inte vet vart de är. All right, här är lite fler poliser i området. Vad fan, får hit en till bil då. Det ska dessutom vara någon som är beväpnad i området också, så vi, ja. Det här är inte bra. Här är det. Få hit en bil in hit. Där, jag hoppas inte det är någon som skjuter nu i området liksom. Okej, vi måste få hit en ambulans också. Men jag vet inte om ambulansen kan åka in förrän vi har hittat personen som har skjutit. Nu kommer lite polis med förstärkningsvapen också. Ja, vi måste kolla vad som har hänt där först. Angry girl shot my friend. Alright, så det har kommit en tjej här från ingenstans och skjutit vännen som ligger där. Polisen håller på att hjälpa henne där. Ambulansen rullar in här, vi får täcka området. Did you know? Jävlar, han minns hela nummerplåten. Det var fan inte dåligt. Någon kommer från ingenstans och skjuter hans vän och sen drar i en bil och han ser hela den nummerplåten. Bra jobb. Catch the girl. All right, vi måste först prioritera livet på... Oj. Okej, så det buggar lite. Egentligen ligger hon ner där. All right, ambulansen jobbar där. Jag tror vi ska ta ut lite tyngre vapen här faktiskt. CPR failed. Okej, så personen avled på platsen. Så vi har ett mord här då. Jag kommer ta på mig tyngre väst. Och även förstärkningsvapen. För ja, det är ett mord här och någon som ska springa runt beväpnad i området. All right, hon avled där. Jag vet inte riktigt vart personen har tagit vägen. Vi fick inte så jäkla mycket info om det. Vi har lite kollegor med oss här nu. Vi ska gå och söka av området. Angry girl with a gun. Det låter lite bra alltså. Jag tror vi åker runt lite i området och letar. Hade jag inte haft liksom den här tjejen hon letar efter nu så hade jag tagit den här jäveln. För han är ju asjobbig. All right, det ska tydligen vara någon som har blivit skjuten. Eller en polis som håller på att bli skjuten i ett område. Jag tror han har hittat personen som vi jagade. Här. Oh, sönderskjuten blev han ut. Lägg ner där. Släpp den säger jag. All right, han ligger ner där. Kollegan verkar klara sig. Men det där var en man och ingen kvinna. Frågan är om vi har hittat rätt person eller om det är någon mer som springer ut och skjuter.
I vilket fall behöver vi ambulans? All right, polisen blev skjuten, men han står fortfarande upp. Jag tar pistolen ifrån han. Det måste nästan ha varit han. Hur många springer runt egentligen med vapen i ett område, menar jag? Jag skulle säga att vi har hittat personen här. Ambulansen här också. Nu kommer lite kollegor som sprang hit när de hör skotten. Där kommer någon också. Det var måste poliser i området här som letade. Alla fick springa hit. All right, de får fixa livräddning där. Vi ska tunda förstärkningsvapen och för det känns som vi har hittat personen och lugnat ner situationen lite. Så, vi ska se hur det gick med hjärt- och lungräddningen här borta. Eller livräddningen. Ja, det verkar som personen har avlidit. Vi åker väl vidare då. Det är inte så mycket vi kan göra här. Vi hittade personen i alla fall. Jag antar att det är den personen. Det måste nästan ha varit det. Okej, så det ska tydligen vara ett djur som attackerat människor i ett område. Vi ska åka dit. Kan hända att vi behöver avliva djuret ifall det attackerar oss. Men jag vet inte riktigt. Vi får se. Vi börjar åka till platsen. Mountain lion. Alltså det är inget litet djur heller. Där är det. All right, ska vi få hit den till enhet kanske? Djuret verkar ju rätt lugnt, eller? Det känns inte som det är utåtagerande på något sätt. Det också, springer alla, det förstår ju jag med. Kan vi på något sätt kalla på någon som kommer att ta hand om det här, eller ska vi skjuta djuret? Vi börjar med att ta det säkra för det osäkra. Vi håller bara koll på den så att ingen blir attackerad. Bara ett gött, lite mer kollegor kom. Vi ska se hur vi löser det här alltså. Ja, de har lite tyngre vapen också, det kan nog vara bra om vi ska... Hur gör vi här då? Kör på den med bilen eller skjuta den eller låta den gå vidare? Alltså den går in i ett bostadsområde nu. Det här känns inte bra, jag vet inte hur vi ska agera här riktigt heller. Den går ju inte på någon. Men den får inte vara här heller. Det känns lite sådär att bara skjuta den för att den bara är i det här området liksom. Ja, vi måste bara ha koll på den så att ingen kommer till skada. Nu skriker folk. Ja, det är klart att folk springer när de ser den. Alltså den skrämmer ju livet ur den här, för fan. Men alltså den går ju inte till angrepp på något sätt. Det känns ju bara brutalt att bara skjuta den. Vi kan inte kalla på något sånt, eller? Nej. Alltså vi kan inte kalla på någonting som tar hand om djur och sånt. Tänk att vi följer efter den så länge som möjligt. Går den in i något bostadsområde så får vi nog... Nu börjar det hända grejer. Gick den på min bil där, eller? Nu jagar den mig, tror jag. Eller min bil. Du, kollega, agera. Nej, nu är den efter mig. Nu är den efter mig, men vad händer om jag bara står så här då? Jävlar du, det här känns inte bra alltså. Nej, stanna där nu. Stanna där. Du, jag tror vi får ta skott här alltså. Jag tror vi får ta skott här. Stanna. Sköt lite extra där så att den inte skulle lida igenom det där. Men den var ute efter mig där ett tag. Jävlar. Det är fan äckligt när man har en sån här jävel som springer efter den. Den är död, va? Den ser ganska död ut. Jävlar du. Kollegan har inte ens uppfattat vad som hände. Ja, vi löste situationen. Hade kunnat gå bättre, men vad fan, den sprang mot mig och var tvungen att ta tag i det. Så, vi åker vidare då så får han ta hand om resten där. Ja, vi har bytt lite område eftersom vi strax ska köra båtlarmet igen fast ute i havet. Så vi kommer köra lite in i stan och sen så avsluta med det larmet, tänker jag. All right, vi har larm om en person som står och skjuter på människor ute vid stranden. Tror vi han är active shooter, någon som bara går runt och skjuter folk. Så vi får ta tag i det här på en gång. Woo! Vi ska se, jag vet inte om det är pågående. Jo, det ska vara pågående skjutning. Så vi åker full jävla gas in alltså. Kan alla akta på oss? Fast ingen verkar ha panik här ju. Vart är den som är beväpnad? Få hit fler bilar. Det ska vara någon som har skjutit i området. Oh, skott! Ta skydd för fan! Alla undan. Undan allihopa. Nej, spring inte dit. Fel håll. Nej.
Vi måste in här, det är för många civila. Akta på dig, jag är inte ute efter dig. Släpp den, släpp den. Släpp den, han har vapen där. Kan du akta på dig? Oh shit! Är du bakom bilen? Han skjuter ner någon nu. Jag tror jag sänkte han där. Shit, shit. Vart är min förstärkning? Nej, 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 nej. Vart är han? Vart är han? Jag ser lite längre. Oh! Det här är fan äckligt alltså. Där. Okej, okay, han har lite distans nu. Det är skönt det. Helvete. Vart är min förstärkning? Det här är ingen god situation. Nej, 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 nej. Jag måste byta sida på bilen. Nej, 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 det kommer han igen. Så nu jävlar. Det är fortfarande civila som skriker där borta. Min förstärkning, vart är den? Den existerar inte i dagsläget. Nej, inte bilen. Bilen är fan sönderskjuten. Jävlar vad det small här alltså. Han var typ precis här och sen backade han igen. Ingen aning vad den snubben sysslar med. Kan vara fler här. Vi ska kolla om vi kan hitta någon som är skadad. Se om vi behöver ambulans eller inte. Jag klarade mig väldigt bra utan att bli träffad alls. Den tar vi hand om. Från att jag ska ha ambulans i hand. Det känns lite kört. Vi måste kolla resten av området. Jag kanske skulle ta ett förstärkningsvapen där när jag visste att det var någon som sköt. Men jag ville bara in för det är så mycket folk här. Okej, folk springer överallt. Men det verkar inte vara någon som är skjuten eller? Kolla här uppe. Så får vi lite höjd. För han ska ha gått runt här och skjutit. Men alla verkar vara vid liv i alla fall. Ingen som ligger ner på backen va? Förutom han då. Jäklar du, alltså för att vara själva där löser vi det fan bra alltså. Jag försökte satsa på att ta så mycket skydd som möjligt för att få kollegor dit. Men det gick ju inte. Här är det inte heller någon eller? Nej, det är bara folk som är livrädda. Det är inte konstigt när det är smal sådär. Frågan är vad folk ens gör kvar här. Vi åker vidare antar jag. All right, jag tänker att vi ska åka på ett till båtlarm. För det var lite temat i den här videon. Tyvärr fanns det inte tillräckligt mycket båtlarm för att köra igenom hela videon. Men ja, vi körde så länge vi kan liksom. Så kanske det kommer fler i framtiden som vi kan köra. Så lämna en like om du ser mer båtspolis. Ska jag verkligen ha skotthål i rutorna när jag åker runt? Akta på er, thank you. Ja, vi har faktiskt larm nu. Så någonting. Vi är på ett larm nu, det är en person som har fastnat ute. Vi behöver kanske inte sirener. Ska ha fastnat ute i vattnet, kommer ingen vart. Vi behöver åka dit med en båt och hjälpa personen. All right, här inne ska vi tydligen hämta vår båt då för att åka ut och hjälpa personen sen. Så vi körde mellan dem där för det, de brukar inte öppnas. Se. Ah, nu fick vi en annan båt. Eller vilken, ja den är mitten i vår. Glöm inte handbromsen nu för annars är bilen nere i vattnet sen. Måste jag verkligen? Ja, jag tänkte att vi kunde finnas något smidigare sätt att komma ut i båten än att simma liksom, men ja. All right, vi ska åka och hjälpa en person som är ute i vattnet och ja, strandar då. Jävlar vad den här gick. Vi kör full gas med den här också. Du, nu är det någon som är långt ut. Jävlar vad långt ute i vattnet de är. Ja, då är det väl bra att det är bra fart den här. Ja, nu verkar det som vi hamnar mitt ute i vattnet alltså. Här tror jag till och med det finns hajar. Finns det hajar här? Eller är det bara en myt eller något mod som man lägger in? Jag har aldrig fattat grejen. Jag har sett videor med folk som blivit jagade av hajar och sånt i det här området. I vattnet här. Men jag vet inte riktigt. Vill ni se en video när vi jagar hajar där? Oj, oj. Då får ni se lite mer båt och till sjöss och sånt. För det var jäkligt kul att jaga hajar. Jag ska kolla lite på YouTube vart det finns och om det verkligen finns. Så tycker jag nästan att vi ska göra en video med det. Jagar hajar i GTA eller någonting. Jävlar, jag vågar det alltså. Kolla vad båten studsar. Där, nu ser jag båten. Men det här ute hade inte jag velat bli strandad alltså. Nu jävlar, jävlar, kolla! Okej, jag kanske ska ta det lite lugnt. Jag framförde inte den här så jävla säkert direkt. Okej, hon hoppar över där.
Så vi ska bara tillbaka till land med henne. Fan vad kul det var vart att jaga hajar det här. Tycker ni vi ska göra en video? Glöm inte att lämna en like och skriva en kommentar. Skriv en kommentar att ni vill se hajjakt i GTA, eller om man säger hajjakt. Ja, jakt efter hajar. Frågan vad målet är, bara hitta en, eller om vi ska lyckas döda en, eller fånga en, eller vad är målet liksom. Skriv en kommentar vad ni tycker, för det har varit en rätt rolig grej. Nu jävlar, nu fick vi bra fart på den. Så någonting, då är vi vid land där. Bra jobb, vi lyckades ju rädda personen. Frågan hur de ska få in sin båt sen. Oj, nu repar vi hela. Jag hoppar av innan den åker ut igen. Och hon flög ner i vattnet. Ja. Vi löste det rätt bra i alla fall. Vi får se hur vi löser det med båten och det sen. Det får hon lösa. Men ja, jag antar att det var allt för den här videon. Jag hoppas verkligen ni gillade den. Nu körde vi äntligen polisbåt som ni har tjatat om det. Så nu körde vi äntligen det. Skriv en kommentar, lämna en like. Och det där med hajjakt, glöm inte att skriva en kommentar om ni vill se det. För det tror jag kan bli jäkligt nice. Men ja, glöm inte att lämna en like, skriva en kommentar. Så hörs vi i nästa video. Så hejdå.